Hej, jag heter Peter och driver en firma med 25 anställda. Vi har 10 lastbilar på vägen och i tillägg har jag en maskinpark bestående av några specialfordon som används till plogning, saltning och andra servicetjänster. Vi har märkt att det är ett stort problem att sköta kör- och vilotiderna korrekt när man gör det manuellt. Det är också stor skillnad i chaufförernas körbeteende och inte minst i hanteringen av fordonsparken. Samtidigt ställer fler och fler kunder allt strängare krav till dokumentation. Förare av tung trafik måste ha dygns- och veckovila. Detta regleras i ett gemensamt europeiskt regelverk och registreras med hjälp av färdskrivare i fordonet. Förarkortet måste läsas av regelbundet. Detta är tidskrävande med dagens lösningar eftersom varje förare måste in på kontoret för att läsa av sitt kort. Konsekvenserna var att firman förlorade pengar och jag kunde inte utnyttja mina anställdas arbetskraft bra nog. Jag var tvungen att göra något. Lösningen var ABAX Fleet Management. ABAX Fleet Management uppfyller alla EU-krav för dokumentation av kör- och vilotid. Systemet är enkelt att använda och har en rad fördelar. Automatisk nedladdning av kör- och vilotider. Skyddar både företaget och föraren mot böter och straff. Full översikt över bilparken direkt i din dator. Grundlig analys av förarens körmönster och förbrukning av drivmedel. Samt korrekt dokumentation på utfört arbete. Vi har nu full kontroll på kör- och vilotider. Bränsleförbrukningen har gått ner och slitaget på bilarna har reducerats. Vi spenderar mindre tid på administration och utöver det har vi nu full dokumentation på allt utfört arbete och visar våra kunder och uppdragsgivare. Jag har gjort en enkel uträkning per fordon i en månad. Föraren sparar 15 minuter om dagen. Med en timkostnad på 300 kronor blir det 1500 kronor per månad. Jag sparar också en timmes kontorstid per månad. Med ABAX Fleet Management blir det lättare att använda fordonen smartare och bättre. Tid är pengar och med bättre och effektivare körning rullar bilarna 10 km mindre per dag. Med 2 liter drivmedel sparat per dag sparar vi 520 kronor per månad. Totalt sparar vi 4820 kronor per månad eller 57 840 kronor per år per bil. Hur ser din uträkning ut?